Det är änglarnas dag på söndag. Då får vi tänka lite extra på dessa budbärare mellan människor och Gud. När de kommer så brukar deras första hälsning vara: var inte rädd. Kanske just för att de vet att vi är ganska rädda av oss. Vad är du rädd för? Att inte duga? Att inte få vara med? Eller kanske mörkret? En del av oss har ju en tendens att vara oroliga och rädda för framtiden eller ibland dåtiden och kanske också nuet. I Bibeln beskrivs änglarna lite olika. De kom ibland som människor, såg helt vanliga ut. Och ibland beskrivs de som att de hade vingar. Men hur de än såg ut så hade de Guds kärlek med sig till oss. Så att vi också kan föra det vidare till dem som vi ser kan behöva det. Så låt oss gå ut och sprida Guds kärleksbudskap, likt änglarna gjorde. Vi får be. Gud, var med oss alla. Var med dem som behöver en hälsning från dig just idag. Hjälp oss att se spåren av änglarna och föra ditt kärleksbudskap vidare. Amen.